Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Ja, då blir det en ny video här på kanalen och hoppas att ni mår bra. I dagens video så ska jag testa något danskt typ choklad. Typ det här. Och det här är alltså hurra, originalet sedan 1953. Det är Paterte original. Det är Charlotte. Och det är fransk nougat med panoche. Jag tror det är med passion. Så här. Vi tar ett litet test av den här där. Den där godbiten. Det luktar lovande. Skummaktigt sak. Så tar jag ner. Vi tar en bit. Men det ser inte ut så här på bilden. På bilden ser det ut så här, men det här ser ut så här. Det här var faktiskt jättegott. Skitgott var det. Jättenice var det. Alltså fransk nougat är så gott. Och var det nougat också. Jag älskar nougat. Det här köper jag lätt igen. Det gör jag. En klart 10 av 10. Det får jag faktiskt med. Jag hoppas att ni gillar en video, så glöm inte att likea, kommentera, prenumerera, subscribe på kanalen. Så syns vi i nästa video.